Emma, berätta vad som har hänt. Ja, jag blev utan mat. Ja, ja, men jävligt. Ja, men... Apjävlarna är skitsöta och elaka. Ja. Du har inte ens... Nej, jag hade precis så här öppnat den. Mm. Och så bara kommer den så här bara... Fan vad rädd vi blev. Ja! Bara, nej, nej! Och Emma bara... Men hörru, apan. Ja. Hur kan det gå? Det är ett jävla helvete. Vi vill hem! Man får träden och bara... Åh, sådana här! Sådana här som ska vara så jävla söta! Man så här hoppar upp på bordet 15 gånger! Jag bara, jag sa till dig, gå bak! Och den bara, jag är hungrig! Den bara, den har säkert ätit 15 gånger mer än vad jag har gjort idag. Trots din lilla magsäck. Vi är så jävla glada. Ja, det är skitkul att ha varit. Tänk om de följer våra kameror. Det kan de ju göra. Ja, men de kan ju göra det. Sätter de backen. Mm. Ja, just det. Vi fick mat från Cheeseburger där vi har käkat typ... 1000 gånger redan. Och det är så jävla neggo. Men det var gott. Gott. Ja. Inte början, det var fan torr alltså. Ja, ja det var. Ingen pålig. Här, ta en macka med.